Bosse var jättenyfiken. Han hade hittat Konrad liggandes på marken och sen så började då Konrad gå iväg och mumla om någon dricka. Och Bosse, ja han hade aldrig legat ner på marken och sen kände att han måste ha en speciell dricka på det sättet. Så alltså måste det ju vara den magiska drycken, shit! Han måste ju följa efter Konrad och se var han tar vägen. Bums! Och så började han lite halvt diskret att följa efter Konrad. Men, nu kanske ni tänker, men vänta lite, är inte Bosse typ jätterädd för Konrad? Jo, det är han ju, fast... Vi åker in i Bosses huvud igen, det är lättare att förklara då. Nej, nu ska vi undvika att följa efter Konrad, den läskiga äckelgubben. Jo, vi ska visst följa efter Konrad. Då kanske vi kan hitta drycken ju. Nej, det är ingen bra idé det alltså. Jag tycker att vi avstår. Nej, sluta nu. Vi följer efter honom. Nej. Jo. Nej. Jo. Ska vi slåss? Ja! 3, 2, 1. Slaget! Jippi! Och på så sätt så vågade Bosse alltså följa efter Konrad. Efter ett tag så kom de fram till huset där Konrad bodde. Och eftersom Bosses rädsla hade blivit rejält uppspöad så vågade han att smyga med in där också. Konrad gick in i sitt kök och Bosse tittade spänt på vad han skulle göra. Han tog fram en flaska där det stod någonting lite långt bort för att Bosse skulle kunna se. Men i alla fall så började han dricka av flaskan. Mycket bättre. Och sen så gick han ut ur köket. Shit, den drycken verkar vara riktigt speciell. Om den liksom till och med gjorde Konrad lite glad. Bosse smög fram till diskbänken där flaskan stod. Och så tittade han på den. Det stod Konrads specialare. Undrar vad som menades med specialare. Kanske... att den var magisk!